Välkomna till Råtalang. Det är vi som är Per och Cleo. Ja, det här var ju verkligen ett avsnitt som innehöll det mesta. Allt ifrån trolleri och kallar oss för Staff Magic. Till att David Batras pappa läxade upp Alexander Bard. Han tycker att det är så tråkigt som du använder. Din tun är så tråkigt. Du är själv så tråkig. Och inte minst ormar. Kristina, finns det en knapp på den här ormen? Alltså, ska den inte göra mer? Nej, men inte vet jag. Nej, men det är väl ändå inte min orm, ser du väl? Jag har inte ens repat någon gång. Jag bara kom på. Really? Jag känner inte ens ormen. Jag har fått det henne klockan ett. Men jag fick den klockan ett idag. För ska du ställa så hårda krav? Okay. Finns det någon knapp i den muskler, eller? Men kan man liksom trycka här eller här? Ja, men det är ju en jävla mesur. Nej, men, ja, men gör det bättre ingenting. Själv, va? Det är supertråkigt. Och det här var också en stor kväll för imitationer. Hur känns det, Zlatan? Nej, det känns bra. Mycket bra. Lagelia. I'm like totally, totally yes. Jag gillar när det är passion. Det ska vara passion. Så trevligt. Alltså okej, Per. Det är inte bara de som kan imitera. Nej, typ alla kan. Ja, okej. Jag kan imitera. Du kan imitera. Vi kör. Okej, börja du. Okej, du måste gissa vem det här är. Ja. Hej, det är jag som är Zlatan. Alltså, det är helt sjukt. Det är ju exakt Zlatan. Okej, ge mig någon. Okej. Alexander Bard. Okej. Hur ska jag göra med dig? Hur ska jag göra? David Batra. Ja, han gör den här. Ja. Ja. Men Keo, det här var ju också kvällen då det hände som ingen trodde någonsin skulle hända. Nämligen att Alexander Bard tryckte på the golden buzzer. Ja, vad fan! Ja, det där var ju minnesmästaren. Hon heter Jane Japp här. Och det betyder faktiskt att samtliga i juryn nu har valt sin golden buzzer. Moa Josefin, Anna Gianna. Ja, vad fan! Ja, och de här fyra, de vet ju att de är vidare till våra direktsända semifinaler om ett par veckor. Hörrni, nu blir det paus, men vi är alldeles strax tillbaka i Råtalang där vi ska leta efter ännu fler, ja, talanger. Ja, det är lite så vi jobbar här faktiskt. Tre stycken kommer vi titta på, två kommer väljas ut och de två får fortsätta kämpa om att ta sig till semifinalen och kanske vinna en 500 000! Det är helt sjukt! Men du får tagga ner. Jag måste ha paus, känner jag. Vi får bryta.